det jag har sagt till Kent idag det är att jag tycker det är bra om han tar en timeout ifrån sitt uppdrag i justitieutskottet åtminstone tills det är utrett vad som har hänt och sen får vi ta det därifrån. Varför tycker du att han ska ta en timeout? Jag tycker att när man, som jag förstår det då, är föremål för någon form av anklagelse kopplat till det som har hänt, oavsett vad som har hänt, så är det så pass allvarligt det som har skett så att man kan kanske inte med trovärdighet agera i just justitieutskottet och de frågor som hanteras där. Därför tycker jag att det är särskilt viktigt att han tills det här är utrett åtminstone tar en timeout från det uppdraget. Det är ju andra gången han så att säga lämnar det uppdraget. Hur ser du på det och hans ställning i partiet? Alltså Kent har ju tidigare råkat ut för liknande händelser där han har blivit angripen därför att han har de politiska uppfattningar han har och för att han är den han är. Och vad som har hänt i det här fallet det vet inte jag, utan det jag har sagt till honom idag det är att det är bra om han lämnar det här uppdraget åtminstone tillfälligt tills det här har blivit noggrant utrett. Så att sen får vi ta det därifrån och jag har svårt att säga så mycket mer idag. Jag tycker inte att jag ska göra det heller, utan jag tycker att vi får avvakta den här utredningen som förmodligen kommer att vidta den. Personen som blev slagen säger till oss att det enda han sa till Kent Ekeroth var kul med järnrören. Vad tänker du när du hör att din riksdagsman agerar på det sättet, på en sån kommentar? Fast det är inte min uppgift att värdera vad enskilda personer säger där, utan det får ju polisen göra. Och polisen var ju vad jag förstår på plats här, det fanns väldigt många vittnen. Så att det här kommer att kunna utredas på ett bra sätt och då tycker jag att vi ska avvakta den utredningen innan vi tar ställning till någonting. Kent Ekeroth hävdar också att han blev slagen av den här personen, vilket totalt förnekas av den personen och flera vittnen. Vad säger du om det? Ja, det är det polisen får utreda. Det ska inte jag göra.